11.50 i matte 1A, den hade jag, och 11.60 för matte 1B och matte 1B CVUX, 12.64 för matte 1C. Så ni ser, ni läser nästan lika också. Okej. Jag ska läsa. Kostnaden för sjukvården i ett landsting beräknades ett år till 6,3 miljarder. Så 6,3 miljarder kronor. Och vi har, vad säger den? De verkliga kostnaderna blev 500 miljoner kronor större. Så 500 miljoner kronor större betyder att vi ska addera den. Ja. Ordet större betyder att vi adderar. Men som ni ser här, vi har miljarder och vi har miljoner. Det är två olika vad säger man? Prefix eller suffix. Antingen ni måste omvandla dem så att de blir lika. Så till exempel 6,3 miljarder kan man skriva 6 miljarder 300 miljoner. Adderar jag det med 500 miljoner. Så har jag 6 800 miljoner. Eller som sagt 6,8 miljarder. Det finns en annan variant som ni kan göra. Är att ni har 6,3 miljarder. Och 500 miljoner, en halv miljard. Då ser ni också 6,8 miljarder. Miljarder. Kronor. Så det är viktigt att ni måste kunna omvandla. Därför att de är inte lika på något sätt. Ja,